Ja, det minsta föremålet i samlingen, det kan nog finnas flera kandidater till den titeln, men jag nominerar den här grötdockan som Wilhelmina fick efter att ha firat jul hos sin dotter Irma von Geijer på Vegeholms slott i Skåne. Grötdockor hade man ju alltså i gröten istället för mandel, en liten docka i oglaserat porslin. Och traditionen var att den som fick dockan i gröten skulle bli gift under det kommande året eller dylikt. Wilhelmina måste ha varit den som fick dockan det året. Men vad vi vet så gifte hon inte om sig efter att ha fått den. Utan den införlivades helt enkelt i samlingen här som allt annat. Ungefär 2 centimeter lång liten porslinsdocka. Och som det största föremålet skulle man ju faktiskt kunna räkna själva huset här på Hamngatan 4. Eftersom det är behandlat i katalogverket Gevinnans stora föremålsförteckning i en egen volym. Men å andra sidan har det inget inventarienummer. Så jag skulle vilja påstå att det största föremålet i konventionell bemärkelse som vi har, det är automobilen som står här i garaget vid gården. Den Mercedes av 1914 års modell som Walter Wilhelmina köpte in i januari 1915. En Mercedes 2250 som det heter. Här har vi då ett föremål som är ungefär 5 meter långt och väger upp mot 2,3 ton. Så jag tror det är säkert att påstå att det här är det största föremålet i samlingen. Ja, det är en ganska stor del av samlingen som är digitaliserad redan. Mycket återstår naturligtvis också, till exempel arkivet som är grupp 64 i vår samling med mycket affärshandlingar, privata brev, kvitton och teckningar och dylikt. Där pågår ett arbete. Men mycket finns redan digitaliserat och är sökbart på nätet och sådär. Det mesta också med bild. Om det inte är en nytagen bild från senare år, det finns kanske en tredjedel av fallen, så finns det äldre svartvita fotografier. Och så kan man ju söka i katalogverket. Wilhelmina von Hallwyls gigantiska katalogverk i allt som allt 78 sådana här volymer. Den har digitaliserats så man kan bläddra nästan bokstavligen igenom alla textvolymerna i alla fall av det här. Så det rekommenderar jag för alla som vill gå på djupet med individuella föremål i den här samlingen. Ja, dräktsamlingen här på Hallwylska museet är ju faktiskt ganska omfattande. Det finns 3 grupper. Walter von Hallwyls kläder, Wilhelmina von Hallwyls kläder och barnen von Hallwyls kläder. Det är allt som allt 456 inventarienummer. Men då är det inte alla dessa nummer som är hela dräkter. Och så. Vad gäller mer spektakulära plagg så tycker jag nog att Walter von Hallwyls Johanniterordens dräkt som vi ser på den här målningen från 1922, som målades postumt för övrigt, hör till den kategorin. Walter von Hallwyl var den enda svensk i slutet på 1800-talet som var rättsriddare i den gamla preussiska Johanniterorden. Och när sedermera en svensk gren av denna orden skulle inrättas 1920 i Sverige så blev han den första kommendatorn också. Och denna dräkt finns bevarad i samlingarna, den är magasinerad nu. Ni ser den alltså på det här porträttet som Nils Asplund målade postumt efter grevens död. Sen har vi från Wilhelminas samling en dräkt som hon beställde 1899 till en fest här i huset. Och den är i 1600-tals stil. Med stor spetskrag och svart sammet. Det är en ganska dramatisk historia. Så de plaggen hör ju till det som är lite utöver det vanliga kan man väl säga i dräktsamlingen här. Ja, udda matlagningsredskap och redskap för bakning och så. Det finns det nog en del här, i alla fall sådana som är bortglömda.
där funktionerna fallit i glömska. Egentligen inget udda med dem, men att de är lite bortglömda nu för tiden. En sån skulle kunna vara här fågelboformaren som jag använde för att forma och fritera riven potatis och så till små skålar. Den har jag länge tyckt var lite udda, men jag har faktiskt förstått att sådana säljs fortfarande, så att jag är inte säker på att det är så exklusivt för den halviska samlingen precis, eller ens för den här epoken. Ja, i grevinnans europeiska vapensamling som omfattar 264 föremål så finns det faktiskt två bödelsvärd. Ett från 1500-talet som grevinnan köpte i Tyskland 1901 för 75 mark hos sin antikhandlare Kallert, ett stamställe hon hade där nere. Och ett lite finare som vi ser här som är från 1735 som har graverade och förgyllda inskriptioner och förgyllt fäste. Det är... Man känner ju igen de här bödelsvärden också på att de saknar spets. Det är helt trubbigt längst ut. Inskriptionerna på det här är ganska roliga för det står på latin vim vi repellere liket, vilket är ungefär våld ska med våld bemötas. Och så står det på tyska att när jag höjer mitt svärd så önskar jag den arme syndaren evigt liv. Så det är fina ögonblicksbilder från forna tiders rättsskipning. Ja, det roliga med systrarna von Hallwyl är ju att alla tre är intressanta på var sitt sätt. Ebba den äldsta var ju fascinerande och ganska beundransvärd med sitt samhällsengagemang. När hon var med och grundade Fredrika Bremer-förbundet, verkade för kvinnlig rösträtt och också var tongivande i Moderata kvinnoförbundet. Sen har vi den yngsta dottern Irma von Geijer som jag själv har skrivit om i den bok om systrarna von Hallwyl som vi gav ut för ett par år sedan. Irma som framstår som en väldigt tidstypisk representant för den perfekta societetsdamen nästan vid den här tiden. Societetsvärdinna, slottsfru och så vidare. Men om man ska utnämna någon som det mest intressanta ändå så är det väl ganska svårt att komma ifrån mellandottern Ellen. Den mest bohemiska och normbrytande av de tre döttrarna. För hon genomgick en skilsmässa, vilket var ganska skandalöst på den tiden. Och hon följde sitt hjärta på andra sätt också, blev konstnärinna och skulptris. Mycket begåvad sådan. Hon gick i lära för Carl Milles bland annat. Och flera av hennes verk finns representerade här i huset. Så att den bohemiska Ellen skulle jag nog utnämna som den mest intressanta av döttrarna. Ja, byggkostnaden vet vi ganska exakt vad den var, för det står i katalogverket, vår kära bibel, där den första volymen handlar om just själva huset och byggandet av hela huset. Och då kan vi se att slutnotan när det stod färdigt 1898 var 1.530.103 kronor, inklusive tomtpriset som var ett par hundratusen kronor. Ja, om man räknar om det till dagens värde, det där är ju en klurig fråga, då får man... Om man gör en sån här ren omräkning, 101 miljoner var jag fick jag fram. Men frågan är om det skulle räcka. Personligen tror jag väl inte det. Att bygga ett sånt här hus med så fina material och såna hantverksinsatser som det var då, det skulle nog knappast gå för 100 miljoner. Det är min spekulation. Om det ens skulle gå överhuvudtaget, med tanke på att mycket hantverkskunnande har dött ut och så vidare. Mm.